Programmet presenteras av Abris Sjöö snö Billet 509 Articat Välkommen till Snowrider TV! Jag vill uppmana dig som inte är prenumerant att bli det. Du går in på snowrider.se och så fyller du i dina uppgifter där. Du kan betala allting där via Klarna. Så blir du prenumerant, får fyra nummer utav tidningen Snowrider i brevlådan och så får du tillgång till 12 stycken låsta program. Där vi tar reda på de mest fantastiska saker, ganska kluriga grejer. Just nu så kommer du få titta på om du är prenumerant då. del två av Octan Booster där vi då har testat och kört och framkallat spikningar, knackningar, en motor och så ska vi då titta vad Oktanboosten gör. Om den gör någonting överhuvudtaget. Vi lite olika sorter av Oktanbooster. Får man då reda på som prenumerant. Så som sagt, gå in på snarare.se och bli prenumerant så att du kan ta del av alla låsta program som finns på Snowdider TV Play. Välkommen och hänga med oss! Programmet presenteras av Abris Sjöösnö 509 Articat